Veckans miniatyr gästas av Margot Wallström, en av Sveriges men också internationellt välkända och framgångsrika politiker som bestämde sig för att lämna politiken. Det är ett allt uppslukande uppdrag det där. Man ger ju upp sitt eget liv och man blir på något sätt livägen. Och jag tycker mycket om att känna mig som en fri människa. Nyligen blev det känt att Margot Wallström börjat en ny karriär som projektdirektör på Postkodlotteriet. Det är just att leda en kampanj för tolerans och mångfald. Mm. Och jag måste säga att om det är någonting som är angeläget just nu så är det det. Så att jag tror nog att jag kan försvara att jag tagit på mig en sån uppgift på deltid som den jag har på Postkodlotteriet. Missa inte intervjun med Margot Wallström här i Kanal Global. Miniatyr måndag 20.00. Margot Wallström fick alla politiker att tappa hakan när det blev känt i mars 2013 att hon accepterade ett jobb som projektdirektör på Postkodlotteriet. Hur kunde man göra det? Att hon hade lämnat politiken var väl en sak, men att sälja ut sig till en genomkommersiell organisation på det här viset. När man dessutom hade tjänat både Europa och FN i mer än 13 år. Välkomna idag till Miniatyr. Jag heter Märta Rydbeck och idag så träffar vi Margot Wallström. Välkommen Margot. Tack så mycket. Jag tänkte att vi skulle prata lite grann om dig och din karriär och vad du ska göra nu i framtiden. Men om vi backar bandet lite grann så skulle jag vilja veta, vem är Margot Wallström egentligen? Jag måste ändå först få säga, kanske vi kommer till det, men jag måste först få säga att det viktigaste är ju vad jag ska arbeta med på Postkodlotteriet. Och det är just att leda en kampanj för tolerans och mångfald. Mm. Och jag måste säga att om det är någonting som är angeläget just nu så är det det. Så att jag tror nog att jag kan försvara att jag har tagit på mig en sån uppgift på deltid som den jag har på Postkodlotteriet. Ja. Ja, vem är jag? En norrländska som känner mig faktiskt lika hemma i Västerbotten som i Värmland så många år tillbaka. En ganska envis och målmedveten person som jag hoppas mer och mer har fått tillfälle att jobba med. Det som är mina värderingar och det som är ett starkt engagemang. Och, när du var liten, vad ville du bli då? Vad hade du som dröm när du var barn? Ja, jag ville ju bli lärare. Ja. Det var faktiskt min stora dröm länge. Och, så i skolan, vad var dina stora ämnen där? Ja, jag tyckte bara att det var väldigt kul att gå i skolan. Jag gillade skolan. Var gick du i skolan någonstans? I KG, norr om Skellefteå. Ja. Så att, och det var ju en liten byskola, det var ju hur idylliskt som helst egentligen. Men ganska stränga lärare. Vi lärde oss salmer utantill och vi fick stå i skamvrån när det behövdes. Och ändå väldigt tryggt förstås. Och, som sagt, idylliskt på många sätt och vis. Spelade du något instrument? Jag lärde mig så småningom, så tog jag några pianolektioner därför att min bästa väninna också, min bästa kompis, fick spela piano. Men då hade vi inte råd att ha något piano, så vi hade en orgel som farsan hade skaffat på något sätt. Tramporgel? Det var väl inte, ja, så det var ju inte riktigt samma sak, men i alla fall både mamma och pappa var väldigt musikaliska, särskilt pappa. Ja. Och, jag funderade om har du varit med i en orkester någon gång? Nej, jag har aldrig varit med i en Men orkester. Men om du skulle tänka dig att du är med i en orkester, vilken roll har du där? Är du dirigent eller andra fiol? Jag tror inte att jag vill vara andra fiol. Ja, det är nog. Jag är nog en väldigt tävlingsmänniska. Så att, förmodligen skulle jag väl försöka bli dirigent. Det
Det skulle inte förvåna mig om det var vad jag skulle sträva. Men ändå ville du inte dirigera Socialdemokraterna, för du har lämnat ju politiken. Var det bara på grund av konflikten med Göran Persson, eller fanns det något mer grundläggande bakom ditt val? Nej, men det var väl så att en sån fråga och ett sånt uppdrag, det måste komma när det är helt rätt i tiden och rätt i ens liv, och det var inte det. Dels så hade det varit en väldigt tung period, tyckte jag, med allt det här så kallade bråket, och sen ja, det hände så mycket, så att jag tror att man måste veta att det är ett allt uppslukande uppdrag det där. Man ger ju upp sitt eget liv och man blir på något sätt livägen och så under en tid. Och det ska väldigt mycket till. Jag är inte riktigt den. Alltså, jag tycker mycket om att känna mig som en fri människa. Men du stänger inte dörren för framtiden? Du menar att det kanske är en annan period i ditt liv lite senare som du skulle kunna göra comeback? Ja, det känns ju som om det tåget har gått verkligen. Det, man vill inte hålla på och tjata om det mer. Nej. Men det måste väl finnas andra uppgifter som man kan ta på sig som är meningsfulla också. Alltså, jag menar, jag är ju politiker och jag vet vad jag har mitt politiska engagemang. Så att det kommer inte jag att ge upp, men jag hoppas att kunna hitta andra sätt att kanalisera det och använda det. Du är ju alltså numera då projektdirektör för ett projekt på Postkolleriet som heter Hela Sverige för mångfald och tolerans. Ja. Hur definierar du de här två viktiga begreppen, mångfald och tolerans? Ja, alltså jag tror det viktiga för Postkodlotteriet är ju att vi är faktiskt i det här arbetet så är vi för någonting, inte emot någonting. Vi är för mångfald och tolerans. Vi tror att det blir ett bättre samhälle om vi låter det både på arbetsplatser och runt om i samhället spegla den mångfald som finns. Och att vi faktiskt också vi kommer att kunna konkurrera bättre. Vi blir duktigare, vi blir ett öppnare och bättre samhälle att leva i. Om man minskar klyftorna och man ser till att släppa in också den som sitter i rullstol eller den som har psykiskt funktionshinder eller den som är utlandsfödd. Och att det är väldigt viktigt att göra sådana insatser. Så att vi jobbar ju väldigt mycket via förmånstagarna, alltså de organisationer som får stöd via Postkodlotteriet. Så att vi är inte så mycket utförare själva, utan vi jobbar genom dem. Och då tänker vi att det är jobb, att skapa fler jobb. Det är att faktiskt se till att det blir mer mötesplatser mellan människor. Och att kanske också synliggöra eldsjälarna runt om i Sverige, de som gör ett jättebra jobb redan. Det låter som en ganska politisk agenda, fast det är en opolitisk organisation. Ja, men det är klart att det handlar ju i slutändan, så handlar det förstås om politik. Men vi kommer att kunna göra det genom många människors och företags insatser. Att se till att vi till exempel får fler jobb. Och det har vi sett så många exempel på där också stora företag säger att om vi rekrytera människor som har en annan bakgrund än liksom traditionellt svenska, så innebär det också att vi får fler språk. Vi förstår bättre hur våra kunder och hur marknaden ser ut. Vi når ut mycket bättre, vi blir effektivare. Och det är ju det vi vill visa på. Ja, du har ju då en 25% i tjänst. Ja, alltså jag har min egen konsultverksamhet. Just så det. Att det är så att säga, jag lånar ut mina tjänster åt dem, så kan man säga. Och du har fått då en påse pengar som du ska fördela. Hur fungerar det där egentligen? Kan man ansöka om pengar? Är det vissa kriterier man ska uppfylla? Ja, det är inte jag som har den där påsen pengar, utan det sker på sedvanligt sätt. Alltså, Postkodlotteriet delar ut väldigt mycket pengar varje år till olika projekt. Och man har ju två stiftelser som jobbar till exempel med kulturprojekt. Men också Postkodstiftelsen som just delar ut också projektstöd av olika slag. För att jag menar, hur länge kommer det dröja, tror du, innan det som du står för, det som du har fokus på, de organisationerna kommer få mer pengar för att möjliggöra sina projekt? Jag tror att redan i höst så kommer väl den första pott med pengar att delas ut, och det är ju sedvanliga via så att säga förmånstagare, via de organisationerna, men gärna om de samarbetar mellan varandra eller med andra
andra organisationer också. Så att det sker på sedvanligt sätt. Det är inte så, så att jag sitter på de pengarna. Nej, okay. Men vi kommer att försöka att sätta vår prägel med de här frågorna på egentligen allt det som Postkodlotteriet gör. Okay. Och se till att det blir så att säga integrerat naturligt i väldigt många av de projekt som redan pågår. Så det ska bli spännande. Ja, det låter ju väldigt spännande. För att ibland kan man ju tycka att det nu ska vi ha ett mångfald- och toleransprojekt och sen så ska folk ansöka om pengar. Ja. Och då kanske låter ju som en väldigt bra idé att man försöker integrera det i den existerande verksamheten. Ja, det gör vi, och så tänker vi att vi sätter inte heller någon direkt tidsgräns på det, utan vi sätter igång det här arbetet nu och så får vi se. Hoppas vi att det ska löpa framöver, och vi har ingen absolut deadline för när det här ska vara färdigt eller så, utan vi introducerar det och så hoppas vi att vi kan hitta sätt att mäta om vi också blir framgångsrika. Och vi vill jobba väldigt brett med allt ifrån näringsliv och fackföreningsrörelse till civilsamhällets olika organisationer och enskilda runt om i Sverige som gör ett jättebra jobb i vardagen och förhoppningsvis får fler goda idéer. Mm. Jag läste att 4 nya organisationer fick pengar på Postkodlotteriet så sent som nu i veckan. Man valde ut 4 stycken. Det var Fryshuset, Civil Rights Defender och sen World Children's Prize for the Rights of the Child. Samt till William J. Clinton, det är ju Bill Clinton Foundation. Har du redan kunnat ha någon påverkan i valet av de här organisationerna? Nej, det är inte min uppgift alls. Utan allt det där, liksom både den sedvanliga lotteriverksamheten och spelverksamheten, det är ju inte mitt... Du sitter inte i det jag ska göra. Styrelserummen och kan rösta. Nej, absolut inte. Utan jag ska istället tänka på hur kan Postkodlotteriet spela en roll via våra kanaler. Och vara snarare de som inspirerar till och gör det möjligt med projekt som rör tolerans och mångfald. För att jag tänker just att Civil Rights Defender har fått ganska stor uppmärksamhet i pressen med det här Natalia-projektet. Ja, precis. Och så det finns ju så mycket spännande. Det är en väldigt rolig arbetsplats och en rolig organisation där, för att varje dag så kan man ta del av något av de här projekten. Man ser till att återrapportera ständigt. Om vi ger pengar till det så ska de också kunna komma och berätta vad de gör och att man ska kunna se resultatet. Men är det sträng kontroll på just det här att de ska kunna bevisa väldigt att de faktiskt... Väldigt sträng kontroll, ja, absolut. Man har en organisation förstås för att se till att det går till rätt saker och att man levererar det man har lovat i sina ansökningar och sådär. Så att det måste jag säga, det är en väldigt... Jag är lite nyfiken, hur många lotter har du själv? Nej, jag har nog bara en lott. Du har en lott i alla fall. Ja. Gillar du att spela? Eller liksom köpa lotter? Jag är ingen spelare så. Fast jag tycker det är väldigt kul när jag väl gör det. Då tänker jag alltid så, åh, det här borde... Hur ser en vanlig arbetsdag ut för dig på Postkodlotteriet? Det finns ingen sån vanlig arbetsdag kan jag säga. Utan just nu så är det ju fortfarande i en sorts planeringsskede att vi tittar på hur... Framförallt, hur ska vi göra avtryck i hela landet? Det får inte se ut som att det här är något som bara ska göras i Stockholm eller att vi ska göra någon stor tillställning i Stockholm. Utan framförallt, hur får vi de här mötesplatserna och de här vardagshjältarna som gör ett jättebra jobb ute i landet? Hur synliggör vi dem? Och hur får vi fram de bästa idéerna? Kanske vi behöver en sorts idébank för allt det som pågår, och att det kanske kan leda upp till någonting som blir uppmärksammat också i både Stockholm och i hela landet. Vi gillar ju att det ska märkas också och men det är klart. Ha tillgång till sådana arenor och så att jag tror att... Kommer man att kunna se det på TV? Att det blir liksom det program? Tror jag också att man kommer att kunna göra, för som sagt, vi har väldigt många kanaler genom lottköparna och dragningar och olika tillställningar där Postkodlotteriet är med som arrangör eller i kontakten med kunder. Och det är ju faktiskt mer än 1 miljon kunder idag i Postkodlotteriet, så att det är en fantastisk kontaktyta. Mm. Ja, man väntar ju ständigt varje vecka på att det har hänt någonting. Förutom då Postkodlotteriet så har du lite andra uppdrag. Kan du berätta lite grann mer om dem? Ja, jag har ett uppdrag för
i en stiftelse som jobbar med vår tids stora globala utmaningar, till exempel klimat, som Vattenfallis stiftelse. Just det. Och det känns ju jättespännande, och det är lite grann att komma tillbaka till miljö- och hållbarhetsfrågor och klimatfrågan. Så att där håller jag på och läser in mig också på litteratur och så, så att man är lite uppdaterad. Hans liv verkar vara ett kapitel för sig vad gäller spännande livshistoria. Verkligen. Jag läste att han hade lånat 6 000 kronor för banken och är värd en miljard, över en miljard idag. Nej, men och det är ju också fantastiskt att en person som han är, nu när han är över 85 år gammal, så bestämmer han sig för att hans förmögenhet ska gå till det här, att bekämpa vår tids stora plågor och utmaningar. Och han gör det på ett sätt som är väldigt grundligt, och han kan otroligt mycket och är en sån fin människa i grund och botten. Och det här är också för att täcka liksom de luckor som finns när det gäller våra kunskaper om klimatfrågan, till exempel riskvärdering. Hur gör man en riskvärdering? Vad kommer det att kosta? Vad är det vi inte har sett? Och hur ökar de här riskerna i takt med att temperaturen ökar? Och det är ju inte längre fråga om det ska hända, utan det är frågan om hur och när händer det här, och hur rustar vi oss på bästa sätt. Varför tror du det är så svårt att konkretisera det här med miljön? Alltså att man faktiskt blir uppmärksam på det? Ja, egentligen, det känns ju som att det ligger så långt bort på något sätt. Nej, jag tror att man upplever att det är som så stora skeenden som vad kan var och en av oss göra som enskilda konsumenter eller medborgare. Och sen tyckte man förstås också att det blev ett väldigt misslyckande i Köpenhamn när världens ledare skulle sätta sig ner för att titta på vad är fortsättningen på Kyoto-protokollet, som ändå reglerar och sätter mål för hur vi ska bekämpa klimatförändringarna. Det hände ingenting helt enkelt. Ja, något hände det ju, men väldigt lite. Alltså, det blev en sorts antiklimax efter det att man äntligen hade lyckats mobilisera världen och väldigt många unga människor som kände att det här är en viktig fråga. Var du där eller? Nej, jag var inte i Köpenhamn, men jag följde det ju som alla andra intresserade medborgare. Och jag tror att det kanske också visar att det finns begränsningar i hur världen fattar beslut om, och förhandlar om och fattar beslut om till exempel klimatfrågan. Så att det är ju den andra saken som Laszlo väldigt gärna vill ta sig an, nämligen en ny global rättsordning. Och då menar han, hur ska vi ta beslut som måste lyftas från den nationella nivån upp på den internationella nivån? Och inte bara partiblockering eller landsblockering. Nej, eller den nationella intressen bara som styr, utan faktiskt hitta en ordning som är bättre och mer effektiv. Och han tar ju upp också sånt som kärnvapenrustning och andra ödesfrågor. Du har lite andra uppdrag också. Du sitter i några styrelser. Jag är ordförande för Lunds universitet, styrelsen för Lunds universitet. Och det är fint otroligt spännande. Ett väldigt, väldigt fint gammalt universitet. Anrikt, men som ju också har utmaningarna av i en modern tid. Hur ger vi till exempel internetkurser? Hur ser vi till att följa med vår tid så att vi är attraktiva för unga människor. Och det finns ju inget viktigare eller bättre än att se till att vi skickar med ungdomar en god utbildning och att vi också kan forska och ha goda utvecklingsmöjligheter. Vad tycker du om de här nya reglerna som gör att det är så nu för tiden är det svårt för utländska studenter att komma till Sverige? Tidigare var det ju gratis för dem att studera i Sverige. Nu är det belagt med avgifter, så att det har ju sjunkit. Helt obegripligt och faktiskt väldigt kontraproduktivt. Alltså det här är ju någonting där jag tycker att regeringen också har sluppit undan väldigt mycket av kritik och debatt kring den frågan. Ja. Alltså det är en liten kostnad, men otroligt viktig. Om vi säger som vårt universitet gör, att vi faktiskt ska förstå, förklara och förändra världen. Då måste vi också ha världen här hos oss. Vi måste öppna upp. Och nu blir det ju väldigt knepiga effekter av detta. Och jag är orolig för det. Ja, det är klart. Det blir också en snedvridning mot dem då som har råd att studera. Och det har ju aldrig varit tanken. Utan det är faktiskt att vi ska leta efter de bästa förmågorna. Mm. De bästa talangerna alltid. Och attrahera dem. Och det gäller ju också risken med ett utbildningsväsende som kanske öppnar upp för att man ska betala för högre utbildning. Och det vill jag absolut inte se.
vi ska behålla och vara stolta över ett system där det inte ska hänga på plånboken bara, om du vill läsa vidare. Mm. Så det var Lunds universitet och sen är det några fler styrelser? Ja, just, sen har jag en rad ideella engagemang från att jag jobbar med en organisation som heter INAF och som tar sig an det här med konfliktmineraler som finns i Washington, till att jag är i olika nätverk och Edberg-institutet som också är i Rolf Edbergs anda, som ska jobba med miljöinformation framför allt och se till att det blir bättre tillgång till information om miljöfrågor och klimatfrågor och så. Hur är det med kvotering, tänker jag på då, till styrelse här? Så ICA-gruppen har jag ju hamnat i. Och det är du inkvoterad i ICA-gruppen, tror du? Eller? Ja, kanske, men jag har ingenting emot det, ska jag säga rent öppet. Jag förstår inte varför det skulle vara så känsligt. Därför att jag tycker att alternativet är ju att män väljer män. Jag tycker inte att det är ett system att föredra. Utan jag tror att det finns tillräckligt med kompetenta och duktiga kvinnor som kan gå in i styrelser för att göra en bättre könsfördelning. Och då kan man tycka att det här kanske inte är det viktigaste. Och så, nej, men det är någonting vi kan göra. Så varför ska vi inte se till att det finns en kritisk massa av kvinnor också i bolagsstyrelserna idag? Så du är för en lagstiftning? Absolut är jag det. Jag tycker faktiskt att det är hög tid. Och jag menar, vi har ju goda exempel från andra europeiska länder och inte minst vårt grannland Norge med väldigt goda resultat. Så varför skulle vi inte ta till det som vi vet fungerar? Men vad skulle ditt råd vara till en ung eller till och med medelålders kvinna då som skulle vilja komma in i styrelsen men inte är ett välkänt namn? Det verkar vara lite uppförsbacke. Jag såg faktiskt någon som annonserade häromdagen i någon av de stora dagstidningarna och sa att jag är en kvinna med kvalifikationerna och så. Jag tar gärna på mig ett styrelseuppdrag, så att det kanske är till sådana ytterligheter, men man får försöka sig också till nätverk och så som kan hjälpa en och ge stöd och råd. Ja, det är ju så. Eller höra av sig till de som det man vill gå. Väldigt ofta, valberedningarna består ju ofta av män fortfarande. Det är väl inte de stora problemen. Ja, så är det. Så att det liksom blir ett självspelande piano det där till sist. Mm. Jag funderat lite grann. Du var väldigt aktiv på Twitter under förra året, men sen har det varit ganska tyst om dig. Ser du på det här med sociala medier? Liksom, hur funkar det i din vardag? Jag tycker inte att jag hinner riktigt vare sig Facebook eller Twitter, men jag funderar på om jag skulle börja igen. Jag har inte riktigt vant mig så att det kommer naturligt. Man måste göra en ansträngning att vänja sig vid det där formatet och så. Men tror du på sociala mediers genomslagskraft? Så är det ju, men det räcker ju inte. Nej. Och det behövs ju också handlingar liksom i vardagen. Jag tänkte på Unicefs kampanj, jag vet inte om du såg den här, att man kan inte betala med likes. Nej. Utan exakt. Att man måste faktiskt skänka pengar eller man måste faktiskt bidra med sin betala arbetsinsats. För att se till att en flicka från Kongo kan gå i skolan, det är det absolut viktigaste man kan göra. Så att ibland så måste det till en aktiv handling, eller varför kan vi inte samlas någonstans och säga att vi kanske bakar någonting ihop och så hjälper vi dem som är nykomlingar till Sverige att få träna sina svenska kunskaper. Mm. Och vi får faktiskt chans att träffas och lära känna varandra och lyssna på varandra. Det tror jag är det viktigaste vi kan göra. De senaste veckorna har ju skakats av kravaller, inte bara i Husby men på andra ställen i Stockholms förort och även ute i landet. Nu när du har den här rollen du har på Postkodlotteriet, tror du att liksom Postkodlotteriets pengar skulle kunna bidra till en bättre värld här ute så att man inte hamnar i den här situationen? Ja, hur tänker du där? Nej, jag tror att man måste vara klar över vad kan vara vår roll. Om vi kan stimulera kanske och utmana andra företag att göra rätt saker, att också tänka i hur skapar man en större mångfald när det gäller att erbjuda jobbmöjligheter, för det är det absolut viktigaste. Skolan, kvaliteten på skolan och jobb, möjlighet att få försörja sig själv. Det är så du får också framtidshopp. Jag tror att här finns en hopplöshet. De tänker bara, vad finns det för framtid för mig? Finns det någon roll eller uppgift överhuvudtaget för mig? Det hör man ju väldigt många unga, inte bara där. Mm. Så är det ju också i avfolkningsbygd i Norrland och så.
Så där att, bränner man inga bilar uppe i Norrland. Nej, och jag menar, det finns kanske inte så mycket. Jag menar, bor du i ett samhälle där det, där det är några hundra så, mm. så kanske inte det är vad du tar till det i första hand. Det finns mer social kontroll kanske där också. Också, så att, det finns väl olika förklaringar till det. Men det kan ju finnas lika mycket av en känsla av ska säga, utanförskap eller hopplöshet helt enkelt. Så att, det gäller att återge framtidstro. Återigen, där har vi en del bra exempel i Göteborg eller i Malmö där man tar sig an det aktivt och på ett planerat sätt. Så att om vi kan stimulera till det från Postkodlotteriet och som sagt kanske utmana också en del andra företag så då har vi i alla fall gjort en insats. Vi ska strax avrunda här nu och då måste jag fråga, liksom, hur ser ditt drömprojekt ut? Vad är det du skulle vilja se hända säg nästa år? Jag skulle ju väldigt gärna vilja se att det var ett antal, till exempel chefer för företag som sa att vi har nu en policy för att se till att det blir mycket mer av mångfald i allt det vi gör i våra anställningar eller att vi har möjligheter att ta med. Och det är ju inte bara, det handlar inte bara om utlandsfödda utan det handlar ju faktiskt också om till exempel människor med ett funktionshinder eller som annars kan känna sig marginaliserade och att hitta så att säga, aktiva projekt för detta och få fler jobb, det är ju vad vi helst vill se. Men också spännande exempel ut i landet på hur man skapar oväntade mötesplatser kanske. Mm. Och det, ja, utifrån en verklighet som är ganska tuff på många håll. Mm. Tack så väldigt mycket Margot för att du tog dig hit idag. Det var jätteroligt att prata med dig. Och tack alla ni som har tittat. Har ni synpunkter så får ni gärna mejla till red@kanalglobal.se. Och vi säger bara helt enkelt på återseende.
Jag jobbade på en förskola för cirka ett år ute i Nacka, en kommunal förskola där jag kände mig kränkt dagligen, blev mobbad, utfryst av mina kollegor, närmsta kollegor som jag jobbade med bland annat. Och det kändes väldigt, väldigt tungt, dag in och dag ut, och det blev värre och värre för varje dag. Mobbning på arbetsplatsen är ett allvarligt problem. I Miniatyr diskuteras frågan tillsammans med gäster som är engagerade i ämnet. Mats Jonsson, ordförande i Organisation mot mobbning. Emanuel Ös, advokat. Och psykologen Lars Bagge. Missa inte Miniatyr måndag 24 juni i Kanal Global. På arbetsplatsen är ett vanligt förekommande fenomen. Nära 10% av Sveriges befolkning drabbas. Och forskning det visar att mobbning kan faktiskt likställas med psykisk terror. Det finns tydliga regler för hur man ska hantera mobbning. Och det finns tydliga regler för vad arbetsgivare framförallt ska göra. Men de här reglerna följs inte. Jag heter Märta Rydbäck och idag har vi många gäster i studion för att prata om mobbning. Välkomna Mats Jonsson som är präst och även ordförande i Organisationen mot mobbning. Emanuel Ös som är advokat på Redwise advokatbyrå som företräder många drabbade offer och även arbetsgivare. Och vi har Lars Bagge som är psykolog och expert på den här typen av problem. Men innan vi börjar och prata med våra gäster så ska vi titta på ett inslag om Popack, en förskollärare i Nacka som blev så utfryst att hon kände sig helt enkelt tvungen att sluta på sitt jobb. Jag jobbade på en förskola för cirka ett år ute i Nacka, en kommunal förskola där jag kände mig kränkt dagligen, blev mobbad, utfryst av mina kollegor, närmsta kollegor som jag jobbade med bland annat. Och det kändes väldigt, väldigt tungt, dag in och dag ut, och det blev värre och värre för varje dag. Jag åkte till jobbet varje dag med ont i magen och kom tillbaka med tårar och illamående. Och det gav ingen resultat, oavsett hur mycket man har dokumenterat, hur många sidobrev har man skickat till cheferna, hur mycket de säger att det är inget fel med dig, men det blir ingen tröst. Det gav aldrig någon resultat, och när jag mådde som sämst lämnade jag arbetsplatsen och sa upp mig. Det fanns ingen annan utväg. Man blev utlovade att det kommer att ske förändringar. Men processen var så långsamt att jag orkade inte stanna. Och jag ville inte vara en del av en sjukt organisation. Och jag ville inte sjukskriva mig heller. Jag var hemma. Jag orkade inte ens till brevlådan och kolla posten. Det var väldigt tungt. Och i början man skäms att ens säga att jag som en vuxen är mobbad. Man tänker att mobbning sker bara i skolåldern, småbarn. Och man vill inte visa att man är svag. Det är inte lätt. Men idag efter många månader och vara hemma och reflektera över hela, tänker jag det enda sätt att komma till rätta med det är att berätta att man inte är ensam i situationen. I början tänker man att det tar tid att man lär känna varandra på en ny arbetsplats. Och då ger man den tiden som behövs.
Sen börjar man tänka, vilka märkliga människor. Är de otrevliga mot alla? Och sen börjar man ifrågasätta sig själv. Är det hur jag ser ut? Är det hur jag pratar svenska? Är det var jag kommer ifrån? Är jag en dålig pedagog? Så man ifrågasätter sig själv och det går in i själen. Till slut man känner sig värdelös, helt värdelös. Och det påverkade mig som en pedagog, som en mamma, som en hustru som jag är, som en dotter. Hela mig påverkades av känslan att jag är inte värt någonting. Jag duger inte. Som en arbetskollega, om man ser någonting, märker någonting, hör någonting som kan uppfattas eller tolkas som mobbning, måste man kunna säga ifrån. Man måste våga ta ställning till det. Och det är det som hände mig. Många innan mig blev mobbad på den här arbetsplatsen. Men istället för att ta ställning, man sa upp sig och lämnade jobbet. Enligt statistiken, cirka 300 människor i Sverige tar livet av sig per år på grund av mobbning på arbetsplatsen. Lagen ger inte mycket i dagsläge. En förändring i lagen skulle jag önska, att det kategoriseras som ett brott. Hade det här varit fysiskt, då kallade man det för misshandel och det var ett brott. Men det här påverkar individen på massor med olika nivåer. Socialt, psykologisk, ekonomisk, för man antingen blir sjukskriven eller arbetslös och säger upp sig. Och det kallas inte för misshandel. Även diskrimineringslagen duger inte, räcker inte för att hjälpa de som är utsatta för kränkande attityder. Jag har jobbat länge, under alla år jag har bott i Sverige. Jag har jobbat inom olika verksamheter och jag har alltid haft bra relation med mina kollegor och chefer. Och det här var en exceptionell situation. Och jag hoppas att jag hamnar i en verksamhet där det finns godhet. Vad är er reaktion på det här inslaget? Här har vi en ung kvinna, hon arbetar på en arbetsplats med barn och råkar ut för det här. Hennes reaktion är ju ganska vanlig. Hon faller offer för mobbarens knep att liksom vända skulden mot mobboffret. Blame the victim, det är ju en klassisk paroll alltså i aggression. Och då är det väldigt lätt när man får sin självkänsla trampad i botten att man själv anammar en sån föreställning. Mm. Det är helt felaktigt att göra så. Man ska fokusera på mobbaren. Hurdan är mobbaren? Det är hos mobbaren problemet finns. I organisationen mot mobbning så definierar vi mobbning så här. Vi talar om tre delar. Kränkning, utstötning eller exkludering. Och diskriminering i alla former. Mm. Och själva huvudsyftet och den konstituerande delen där, det är utstötningen. Mm. Trakasserierna är instrumentella i förhållande till det målet. Men alltså enligt svensk reglering kan man säga i månader så är det ju faktiskt arbetsgivaren som bär skyldighet att tillse att mobbning inte förekommer. Och det finns väldigt tydliga regler och det är liksom en sida som från 1993 här som står att liksom, arbetsgivaren ska planera och organisera arbetet så att kränkande särbehandling så långt som möjligt förebyggs och arbetsgivaren ska klargöra att kränkande särbehandling inte kan accepteras i verksamheten. Och de följs ju inte de här reglerna uppenbarligen. Varför är det så tror du? Mm.
Till att börja med så ska jag väl säga att det är väldigt tråkigt att bevittna kränkande särbehandling på arbetsplatsen liknande det inslaget vi fick se här tidigare. Och det finns, som du säger, mycket riktigt lagreglering kring detta. Det finns arbetsmiljölagen, sen har vi föreskrifter som Arbetsmiljöverket har ställt ut. Vi har AFS 1993-17 och 2001-2001, så att säga. Som tydligt reglerar hur arbetsgivaren ska agera gentemot arbetstagarna för att förebygga den här sortens skador på arbetsplatsen som kränkande särbehandling kan medföra. Sen finns det olika förklaringar till varför man inte följer de här föreskrifterna och reglerna. Vad tror du är den främsta anledningen att man inte följer? Det kan bero på brist på resurser till exempel, därför att för att kunna förebygga detta så måste man följa upp arbetstagarens situation. Man måste se till att ständigt hålla en god arbetsmiljö. Och det innebär att man behöver sätta tid åt samtal, mycket personalsamtal, undersöka den arbetssituationen, hur den ser ut för stunden. Och är det så att det föreligger någon sorts problematik så ska man också komma till rätta med den. En annan del av den här problematiken är att den kränkande särbehandlingen uppstår oftast på grund av personliga skäl. Det kan vara så att en arbetstagare har hamnat i kläm med en viss överordnad. Det kan vara en underchef, det kan vara en överchef. Och då blir den personliga situationen infekterad. Mm. Och när arbetstagaren sen vill vända sig till någon instans för att få hjälp hos arbetsgivaren, då får de ju inte det i och med att detta sker av just en överordnad. Vad gör de då, Lars, när de inte får den hjälpen som Emanuel säger? Arbetsgivaren har inget intresse av att hjälpa en arbetstagare som står ut eller som har hamnat i kläm därför att det blir problem och det kostar tid och pengar. Vad gör man då? Ja, så jag tror att det här inslaget är ganska typiskt för utstötning, alltså som psykolog kallar man det här för syndabocksbeteende, så att säga. Att när man ska lösa problem så istället för att lösa problemet och sakförhållandena så går man in på personligheter hos varandra. Och det är då de här sakerna drar igång. Och precis som har sagts så är det väldigt viktigt att det är arbetsgivaren som står för ansvaret för att arbetsmiljön inte ska skada den anställde. Men det är de anställda som också har ett ansvar att se till att man har en dialog med varandra för att kunna lösa problem på ett sakligt sätt. Inte gå in på personlighetsdrag, för det får man inte göra. Det är glasklart. Men alltså så att det är två delar, alltså att ledningen... Hur skiljer man på det? Jo, alltså ledningens ansvar att klargöra de etiska reglerna är väldigt viktig. Och där kan man se att många företag tar alldeles för lätt på den här regeln. Alltså det är ledarens viktigaste uppgift är att tydliggöra vilket klimat man ska ha på arbetsplatsen. Att man skapar förutsättningar för att kunna ha dialog. Och de här närgrupperna som man jobbar i måste få komma in i situationer där de får träna att ha en öppen dialog med varandra. Och det som är den springande punkten i det här, va, det är att man har inte lagt in den här möjligheten som en bit i arbetets genomförande, utan det ligger så att säga utanför på något konstigt sätt. Det har ingen plats. Mm. För att alltså, om man kan ha två infallsvinklar. Det ena är att man tittar på en akut situation och den kan vara väldigt komplicerad. Den andra är att se vad är det för liksom ramar som det här utspelas i. Och då är det så att har man en inarbetad rutin att kunna prata med varandra, då ökar möjligheten att lösa konflikter. Och det här är ett exempel på, som vi såg, förmodligen dålig organisation på arbetsplatsen. I korta drag, hur ser din historia ut? Ja, jag blev bortmobbad från min tjänst som präst i Stenhagen utanför Uppsala. Sen inträdde ju, även om jag har vunnit i arbetsdomstolen och så
så fortsätter ju själva exkluderingen. För du får alltså inte jobba som präst? Du får inga jobb som präst? Jag får ingen anställning för jag betecknas som olämplig. Och det här sitter kvar, alltså det är över 10 år sedan? Ja, just det. Ja, visst. Ja. Okay. Men jag menar det att hela den här frågan, mobbning måste omdefinieras. Vi har ju i Sverige en ordning där arbetsmarknadens parter anses ansvariga för det som sker i arbetslivet. Och lagstiftare och politiker törs inte gå in i det området, för det styrs på ett korporativistiskt sätt. Utanför, alltså lagstiftaren vågar inte gå in för att inte bli beskylld för intrång. Emanuel, du som är advokat, när du hör det här att lagstiftaren inte vågar göra, man vågar inte ändra reglerna, man vågar inte ens följa de regler som finns. Vad är din syn på det? Ja, problemet när det gäller den här sortens ärenden är ju själva tillämpningen av den lagstiftning och de föreskrifter som redan finns idag. Och jag har förstått det som att det finns en gränsdragningsproblematik där bland annat myndigheterna så som Försäkringskassan inte riktigt har förstått vad som då skulle vara kränkande särbehandling eller mobbing kontra vad som anges som undantagsbestämmelser i 2 kapitlet 1 § lagen om arbetsskadeförsäkring. Där man då hänvisar till vissa undantagsbestämmelser som då skulle vara som då skulle kunna leda till en psykisk eller psykosomatisk skada. Och jag menar att den här gränsdragningsproblematiken måste klargöras och klargöras av domstolarna så att vi har tydligt besked om hur man ska tolka den här sortens ärenden. Någon måste alltså orka driva frågan ända upp till Högsta domstolen? Ja, därför att vi ser idag olika resultat från domstolarnas prövningar av de här olika målen. Och det är många mål runt om i landet som avser just kränkande särbehandling. Och då kan vi ju se att en viss förvaltningsrätt kan godkänna detta som en arbetsskada och då bifalla överklagandet. Medan en annan domstol kan avslå överklagandet trots att det avser liknande moment av kränkande särbehandling. Men Lars, du som är psykolog, alltså, din erfarenhet inom det här området, när en arbetstagare är så förtvivlad, vad blir din roll i det här sammanhanget? Ja, om man ser på Mats historia till exempel så pekar det ju på att mobbingen inte bara den lilla, det som sker på arbetsplatsen i en akut utstötningsprocess, utan det är också ryktespridningen, det här att har man utsatts, har man blivit utpekad, så häftar den här problematiken vid, och det är en social skada som sen går långt utöver själva händelserna och kan sitta i för en arbetstagare hela livet. Att man blir utfrusen från alla möjligheter att söka andra jobb. Därför att det här, den sociala biten har inte belyst tillräckligt mycket, och det måste massmedia föra ut i diskussion. Därför att de här etiska problemen gör att man skapar skuld och skam, och det betyder att förövarna har ett intresse av att bibehålla sin position även om det gäller alltså långt fram i tiden. Och det här att man slås man ut i en mobbingprocess ökar risken att man slås ut för all framtid i sina arbetsmöjligheter, åtminstone inom sitt område. Det här är en dold fråga som måste lyftas fram, och den är oerhört mycket mer, tycker jag, allvarlig, eller ska vi säga minst lika allvarlig som själva skadeprocessen på arbetsplatsen. För att här är det alltså ett arbetsgivaransvar som ligger och är otydligt alltså. Skulle en arbetsgivare bidra till ryktespridning, tycker jag, då är det mycket, mycket allvarligt, och där måste man sätta in stötar. Och sen det som advokaten säger, va? Vi som är specialister blir ju inte schysst bemötta av Försäkringskassan. Alltså, de litar inte på våra uppgifter och våra erfarenheter.
Och det är också en allvarlig samhällsfråga, därför att vi har olika expertis som ska yttra sig. Tjänstemännen kan inte detaljerna som vi som behandlare kan. Så att det är flera sådana frågor som vi behöver ventilera och föra ut, och de kommer inte att komma uppifrån, utan de måste komma från människor som vill ha en förändring. En problematik som jag har fått bevittna med anledning av de ärenden som vi har arbetat med, det är att det sker en sorts utstötningsprocess. När mobbningen eller den kränkande särbehandlingen väl har satt igång, låt säga att det sker från arbetsgivarens sida, då ser man en ganska tydlig utstötningsprocess som till slut leder till att arbetstagaren får lämna arbetsplatsen. Och då brukar man oftast göra upp med denne. Man träffar en överenskommelse avseende något avgångsvederlag, och sen är man kvitt varandra. Problemet är ju då att skadan har ju redan inträffat för arbetstagaren, så arbetstagaren blir ju inte kvitt den här situationen. Mm. Utan då får man ju vända sig till Försäkringskassan då och göra en arbetsskadeanmälan helt enkelt. Kan man göra det även om man har accepterat ett vederlag från sin arbetsgivare? Ja, det kan man. Det kan man göra. Mm. Men alltså, det är ju då Försäkringskassan som ska utreda ifall det har förekommit mobbning. Eller vad är det de utreder egentligen på Försäkringskassan? Ja, när en arbetsskadanmälan väl görs, då ska ju Försäkringskassan se till att utreda det här arbetsskadeärendet för att kunna få fram svar på varför det här har skett och om det är fråga om en arbetsskada som berättigar till livränta. Skedde det i ditt fall? Nej, det arkiveras, det läggs på en hylla och plockas fram den dag man eventuellt önskar livränta. Det gjorde jag aldrig. Däremot gick jag till Arbetsdomstolen. Och där vann jag med en storslagen seger, men det har man ju inte särskilt mycket för heller. Mm. Utan där anses det då att har man vunnit i Arbetsdomstolen så innebär det då någon form av upprättelse. Det talas mycket om upprättelse, som om vi levde på medeltiden. Men du får inte jobba som präst? Nej, det man behöver är inte upprättelse i någon slags abstrakt mening, utan man vill ha rättelse. Här har begåtts ett fel och det ska rättas till. Då kan det bli ordning på torpet. Mobbning kan sällan eller aldrig, skulle jag vilja påstå, lösas inom det sammanhang och i den organisation där mobbningen har uppstått. Vad anser du om det, Lars? Ja, jag har väl en mer på det sättet optimistisk syn, för att jag tror att jag har ju själv arbetat mycket med att knyta upp konflikter, och jag tror att det är en bra infallsvinkel, men man måste komma ihåg då att då får det inte gå för lång tid, för att så småningom, det här är ofta processer som pågår länge, och då är risken att de kroniseras. Men kommer man in på ett tidigare stadium, då finns det möjligheter att hitta lösningsmönster. Man kan säga att de lösningsmönstren är egentligen en utbildningssituation, för att den organisation eller företag där man löser det här får ju kunskap då och också förebilder för hur man ska handha kommunikation och lösa problem, så att säga, rätta upp problem. Men jag tänker säga också att det är viktigt som påpekas, att man, bilden som förs ut på många, i många sammanhang, är diffus på ansvarssidan. Alltså, ja, det finns ett stort ansvar för arbetsgivaren, och det måste man betona mera. Men det finns också ett stort ansvar för de anställda. Men om arbetsgivaren inte tydliggör det här, då lever anställda i tron att det här kan vi kanske fixa själva. Och det är en farlig situation. Det är mobbing, är just det. Alltså ostrukturerad, godtycklig lösning av problem. Men blir det då bättre när Försäkringskassan går in och utreder det här? Nej, men man får... Saken är ju... Du jobbar ju en hel del med Försäkringskassan. Ja, exakt.
Så här är det ju att Försäkringskassan ska ju genomföra en så kallad exponeringsutredning. Och den finns också reglerad i Försäkringskassans egna föreskrifter där det tydligt redogörs för hur en sån ska gå till. Mm. Och då ska man också utgå huvudsakligen från den skadades, alltså försäkringstagarens egna berättelse. Problemet är att det sker oftast inte och man följer inte den här exponeringsutredningen på ett regelrätt sätt. Utan, och det är väldigt sällan man utgår från försäkringstagarens berättelse i sin bedömning. Utan man förlitar sig oftast på vad arbetsgivaren har sagt och det har vi sett som ett stort problem här. Då kan Försäkringskassan avslå. Och då kan de avslå ansökan och då sitter försäkringstagaren där utan någon ersättning. Och det ska jag tillägga, det här upplever de flesta som en följdkränkning och det håller nog både Lars och kollegan med här. Men du drev aldrig någonting med Försäkringskassan utan du hoppade över det. Du får ta hand om de här som har fått avslag då. Vad hände? Jag lämnade in en anmälan om arbetsskada. Mm. Då sa min läkare att du får vara medveten om att det här är en stridshandling. Det är så det uppfattas. Och då sa jag att nu är handsken är kastad här så det spelar ingen roll. Men den ansökan, den avslogs enligt de här undantagsbestämmelserna då? Eller? Nej, den arkiveras. Okay. Men, det låter ju ytterst obehagligt. Ja, det visar, menar jag. Hela det här resonemanget visar ju att det styrker mig i min uppfattning. Att mobbning normalt inte ska lösas, eller man ska inte ens försöka lösa det inom ramen för den organisation där det uppstår. För där finns inte den kompetens som behövs. Men om man tar in Lars i den organisationen, då tillför han ju kanske men det förutsätter ju att arbetsgivaren är välvillig och har en intention att lösa upp frågeställningarna och problemen och ta avstånd ifrån mobbningen. Det är ju en förutsättning. Jag vill kommentera där att jag tror vi måste klargöra för att man ska förstå det här. Va? Det är först när arbetsgivaren tar sitt ansvar och det tydliggörs för den anställde att om man psykiskt misshandlar en medarbetare så är det skäl till avsked. Och det här finns, det får juristen svara på, men som jag uppfattar det så finns det redan den möjligheten. Men om inte arbetsgivaren är tydlig här, så kan man inte heller komma åt ansvaret för den enskildes handlingar. Vi ska avsluta nu. Det har varit jätteintressant att höra. Jag ville bara ha en kort fråga till er alla som ni får svara på. Väldigt kort då. Alltså, finns det något gott exempel där man faktiskt har lyckats förhindra och ändra en mobbningsattityd inom företagen? Finns det idag? Eller är det mobbaren, den mobbade som alltid måste gå sin väg? Nej, det finns fina pedagogiska exempel på hur man kan lösa sådana här situationer. För att det har med arbetsmiljön att göra och hur man strukturerar den. Och det har också med de ramfaktorer man har. Man måste förstå att det som händer är ett spel mellan människor i en social situation. Emanuel, har du sett några goda exempel? Vi har sett goda exempel, men vi har för det mesta med anledning av vårt arbete och titel sett tråkiga exempel som vi har försökt komma till rätta med. Mm. Som skolpräst har jag själv verkat för att lösa upp mobbningssituationer. Den bästa berättelsen jag hört, det var en pojke utanför Uppsala i en skola som var svårt mobbad av sina klasskamrater. Hans kloka föräldrar kontaktade polisen. Polisen, då blev det stopp. Ja, då fick han poliseskort till skolan och polisen redde ut allt sammans. Mm. En utomstående auktoritet alltså behövs det. Det har varit jätteintressant att träffa er. Tack så väldigt mycket för att ni kom hit idag. Till alla tittare, har ni fler frågor i detta oerhört engagerande ämne som jag tror vi kommer följa upp på kanalen, så mejla till redd@kanalglobal.se och vi önskar er alla en trevlig fortsättning på dagen. På återseende.